Tack så mycket för det, Sofia. Ja, nu höjs rösterna om polisbristen i Sverige. För ett tag sedan så lät det så här i TV4-nyheterna. Anders Skoglund och Hanna Gavelin lämnar polisstationen i Dorotea för ett av sina arbetspass. Den här eftermiddagen och kvällen är de den enda polispatrullen i hela södra Lappland. Ett bevakningsområde lika stort som Danmark. Det kan många gånger bli många mil i bil, så är det ju. Jag har väl jobbat någon gång när man har åkt, ja, jag tror att det är 70 mil eller något sånt. Det hissnar ju. Ja, när man det får storleken klart för sig. Hur det ska funka. Och man ska snacka om det här i riksdagen idag. Och Helena Lindahl som är riksdagsledamot från Centerpartiet är här. Det är ditt fel, att, eller din förtjänst, att man ska snacka om det. Ja, jag hoppas att det ska bli bra i slutändan. Ja, och Jan Johansson som är huvudskyddsombud för polisen Region Nord välkomnar vi också. Tack. Helena, vad hoppas du att debatten idag ska ge då? Jag hoppas ändå att man ska ta sina egna löften på allvar. Därför det är nämligen så att regeringen skriver ju varje år regleringsbrev till hur polismyndigheten ska jobba. Och där så säger man ju tydligt att trygghet ska finnas i hela landet. Och uppenbarligen så gör det ju inte det. Det funkar ju inte att ha en polisbil på en yta som vi har det inslaget som är nästan lika stort som Danmark. Det säger sig själv att det är ett problem för människorna som bor där och det är ett problem för polisen själva som har en usel arbetsmiljö. Mm. Ja, det är ju helt omöjligt. Men ja, vad får det för konsekvenser? För det här är ju verkligheten just nu. Ja, och konsekvenserna är ju dels för poliser som jobbar där. Alltså det är en säkerhetsfråga för dem. Mm. Sen nästa del, det är ju rättssäkerheten. Och då går ju lite grann hand i hand här. Poliserna vet ju om att de har inte förutsättningar att lyckas med sitt jobb fullt ut. När du åker på jobb som en enda bil vid vissa tillfällen så ställer du först frågan kan jag få hjälp om det behövs? Och sen nästa fråga är ju när får jag hjälp? Mm. Och ofta är det ju så att de jobb du åker på det är ju kanske inte personer vi handskas med ibland har inte alltid rent mjöl i påsen, vilket innebär att man måste ingripa mot dem och då ska du klara av det här ingripandet. Du ska dessutom ta hand om en målsägande i de här situationerna. Och ibland måste det vara två poliser som bara ägnar åt gärningsmannen i det här fallet. Och det innebär att man tar inte hand om brottsoffret så väl så bra som man borde göra vid första tillfället. Som det viktigaste tillfället vill jag säga. Ja, om båda ska följa med till exempel, hur gör man då? Både brottsoffret och gärningsmannen? Ja, alltså det är inte rätt. Ur någon aspekt. Va? Sen har du en annan bit, det är ju kontamineringen. Om det är så att gärningsmannen nekar, inte vidgår vad som har hänt, kommer en helt annan version. Var blir hon kontaminerad? Kanske i polisbilen. Just det. Mm. Så det är många bitar här, för menar, vi är första delen i instansen i rättskedjan här. Och det kan ju vara helt avgörande. Visst är det så? Ja. Efteråt. Men nu säger jag, alla partier nu övertrumpar ju varann i högre budget och sånt där. Är det för lite öronmärkt vad pengarna ska gå till? Jag tror framförallt att den här satsningen kommer väldigt, väldigt sent. Och det är ju först när Socialdemokraterna och regeringen har kniven mot strupen som man faktiskt tillsätter mycket pengar. Och det är klart att det tar ju tid att utbilda nya poliser, så det är inte gjort i en handvändning. Och dessutom så tycker jag att det är väldigt synd att man inte avsätter pengar till löneförhöjningar. Därför att poliser har extremt dålig lön och med tanke på att man har både en lång utbildning och ett väldigt utsatt jobb så tror jag att det är en av delarna till att man ska kunna göra yrket mer attraktivt. För att idag så är det ju många poliser som slutar, tyvärr. Vi har ju pratat här 100 gånger om organisationen av polisväsendet. Effekten av den är det att det är så här få poliser exempelvis i det här distriktet. Ja, det är inte hela sanningen, utan nedmonteringen började för 10-15 år sedan. Utan däremot har ju omorganisationen, i vart fall Region Nord, inneburit att många poliser hamnar på en ny nivå som inte Region Nord hade tidigare, alltså en regional nivå. Det har slukat resurser. De resurserna tagits från framförallt huvudorten Umeå. Och det innebär att det finns inte heller så många poliser från Umeå som längre kan stötta och åka in i inland och stötta denna enda patrull i södra Lappland. Det blir alltså katter och råttor på repet här. Och det innebär att RLC ska sköta den operativa hanteringen av patrullerna vid icke-kontorstid på dagtid. Väljer ofta att inte skicka in förstärkningspatrullen så fort till
södra Lappland, inlandet, för att hjälpa till. Därför att de behövs ligga kvar i kusten och pejla och vänta på jobb där. Så att det här, man löser inte situationen, utan man måste tillskapa och tillskjuta resurser till de här områdena. Jag vill säga att det är inte bara södra Lappland man pratar om egentligen, utan det är flera områden i vart för region Nord och även i andra delar av landet där man sagt man säkert nedmonterat rättsväsendet, alltså minskat på poliserna. Så är det. Men jag, det som jag tycker också är väldigt bisarrt, det är ju att när min vrede väcktes, det var ju bland annat när du och dina kollegor tog det här till rätten och när Dan Eliasson och polisledningen arbetade emot och fick rätt att det bara skulle vara en polisbil. Ni hör ju absurt. Det låter ju helt omöjligt. Men jag ser på dig att du är djupt bekymrad. Vad tror du om den närmsta framtiden? Nej, men alltså det närmaste tiden kommer bli, den är tuff, den är riktigt tuff idag, va? Och den kommer vara tuff en tid framöver, va? Och vi får ju i stort sett varje vecka veta olika händelser där en enda patrull får vara med om flera olika jobb samtidigt, va? Som de ska handskas med. Och det är ju alltså en omöjlighet att fixa det på en enda bil. Och då ska de handskas med jobb och lösa det praktiskt för stunden. Men det är ju första delen i rättskedjan. Det ska ju skötas på rätt sätt från början så att du kan leda bevisning om det är så att brott har begåtts. Och det man måste tänka på, inte bara att vi liksom är där för stunden och löser ut det så att det får bort jobbet. Va? Helena, vad tror du att ni kommer få ut av dagens diskussion? Jag tror framförallt att det här är ett sätt att sätta press på regeringen. Och jag tror ändå att vi är lite grann på god väg, för att är det någonting som är väldigt bra så är det när media också uppmärksammar frågan. Och var jag än kommer så, och vem jag än träffar, så tycker jag alla att det är helt vansinnigt med en polisbil på en sån här stor yta. I somras så var det ett inbrott i södra Lappland på en ort som heter Klimpfjäll. Handlaren blev av med 200 000 kronor. Det tog 10 timmar innan polisen kom dit. Och då skulle man ju lika gärna kunna skicka ut en bil från Stockholm, för det tar 10 timmar från Stockholm till Klimpfjäll. Så ni hör ju själva att det går inte att bedriva ett arbete. Och sen ska jag säga så här, alla människor i det här området betalar skatt. Och då har man också rätt att ta del av samhällskontraktet och den trygghet som staten ska... Det trodde man, utifrån sett trodde man att det var ett minimikrav med två polisbilar just för backupen. Men det är det alltså inte. Nej, det är ju så. Vi har ju också andra områden som har med problematiken. Sen ska ni veta att inom en snar framtid, troligtvis under slutet på nästa år, ska vi börja samverka och samjobba både med Finland och Norge. Och det innebär att vi ska kunna stötta och hjälpa varandra länderna emellan. Om vi ska stötta Norge, vad har vi då kvar? Ja, ingenting. Noll. Det verkar dåligt. Ja. Otroligt viktig diskussion. Hur har du med förkylningen? Ja. Kommer du klara i riksdagen? Ja, precis, jag hoppas det. Det här kom igår kväll, så pass. Ja. Men jag hoppas att folk har hört vad jag har sagt ändå. Kanske jag skrämde upp en och annan i morgonsoffan också. Kria på dig, Helena. Tusen tack, Jana, att du kom till Nyhetsmorgon. Mm.